Tävla. Farfar Frost och Tomteniste! Imorgon i studion kommer det vara grötduellen. Men idag ska ni skaffa era ingredienser till gröten. Lycka till! Ja, okej, okej. Skaffa ingredienser. Samt gröten. Nu, spring. Men, Santa, hur gör man tomtegröt? Tomtegröt är ju samma som risgrynsgröt. Och idag har jag min vilodag. Jag har ringt till mitt barnbarn Snöflickan och nu vet jag hur jag ska göra gutcha vinnargröten. Åh, tomtegröt som är så jättegott. Men Santa sa att tomtegröt är risgrynsgröt. Så då måste den innehålla ris, gryn och gröt. Det här var svårt. Men jag fixar det här. Nu är den jordladdad. Jag måste ladda den någonstans. En kebab med ris utan kebab. Ursäkta. En kebab med ris utan kebab. Mycket honom. Öter. Yes! Hej du, Nisse. Hej, farfar Frost. Ja, ser du. Här har jag allt som behövs för att laga kucha. Jag har nog allt som behövs, jag också. Ja, må den bästa gröten vinna. Ja, och det är ju tomtegröten förstås. Ja, det är nog. Jag tror nog att kuchan är mycket näringsrikare den här traditionen. Ja, nej, men tomtegröten är den riktiga gröten. Ja, jag är inte så säker på det. Ja, nej, kuchan. Hör du, 100% tomtegröten. Vet du, kuchan är så gammal den här tomtegröten.